Idag så har vi varit i Skellefteå med kustresan och varit på stan och delat ut information om vad Centerpartiet driver för frågor i EU-valet. Och samtidigt som när vi var där så var Sverigedemokraterna där och man säger nej till EU. Och jag funderar på det där. För mig så kändes det direkt i hjärtat. Därför att för mig är EU först och främst en fredstanke som har formerat sig alltså till en gemensam organisation. Jag tänker till exempel på min mormor och andra människor som inte hade någon möjlighet under andra världskriget till exempel, som satt i koncentrationsläger som inte visste om de skulle överleva från den ena dagen till den andra. Och man längtade bara efter fred. Och då, jag blir så rörd när jag tänker liksom på detta och att man säger nej till att solidariskt stå enade tillsammans. Det är för mig helt obegripligt. Jag tänker också på en historia som Lena Ek berättade vid ett tillfälle för mig. Och hon berättade när Polen precis hade kommit in i EU. Och hon satt bredvid en polsk parlamentariker och han skulle få trycka på röstknappen för första gången. Och tårarna rann ner för hans kinder. Och hon berättade att då grät hon också. Och när hon berättade den historien för mig så började jag också gråta. Och varje gång jag tänker på det så gråter jag. Därför att det visar ju också att de var så glada och lyckliga över att få vara del av en helhet. Att vi är ett i Europa och att det här ska aldrig mer få hända. Och jag tror att det är lätt att man glömmer bort det eftersom det var så länge sedan det var krig i Sverige. Och det är de bitarna jag tänker på när jag ser Sverigedemokraterna stå och säga nej till EU och säga nej till solidaritet och säga nej till medmänsklighet. Det är för mig helt obegripligt.